Hörrni, det är ju ändå Halloween snart och jag tänker, var inte mer passande då att gå bus eller godis? Men först så måste vi ha en dräkt såklart. Så att vi går in väl och köper det här på. Så ja, hallå hallå. Så hörrni, så här finns alltså massa kostymer som vi kan använda för olika priser liksom. Men just nu har vi bara 60 pengar. Så jag tänker vi köper väl typ en robot kan vi kanske vara. Eller något sånt. Och där har vi på oss en robotkostym. Så att då tänker jag bara att vi går lite bus och godis här vid bygden. Vi kan börja med huset. Lite Halloween-pyntat, riktigt nice med pumpor. Oj, vi plingar på här. Bling blong! Bus eller godis? Ja, hej hej! Oh, kolla hörni, vi fick massa godis här! Wow! Ja, hej då! Och då ska vi... Så vi fick alltså 3 godis här som vi ser. Och nu ska vi fortsätta helt enkelt få lite godis här. Nu är det någon som har redan gått bus eller godis här. Vi provar igen. Hallå! Bus eller godis? Hej hej! Vänta. Var inte du? Var du samma person som bodde här innan? Och vi fick jättemycket godis. Ah, tack, tack. Hej då. Wow, ni kollar hur mycket godis vi fick. Wow. Vi fick ju jättemycket. Ja, det är bara att gå vidare till nästa hus helt enkelt. Bus eller godis? Ja, kan vi få lite godis? Oj, vad mycket godis vi får. Ja, tack för godiset. Hej då. Hörrni, vi missade en godis. Ska vi se, gå till andra huset här. Alltså det här är ju så roligt hörni. Vi plingar på här. Pling blong. Buss eller godis, hej hej. Ja, wow. Vi fick jättemycket godis. Tack för godiset. Nu ska jag dra, hej då. Så, okej. Hörni, nu har vi ändå 24 godis här som vi kan se där. Och jag tänker, oj, här kommer någon skateboard. Jag tänker att vi måste sälja det här godiset så att vi kan få lite pengar. Och få lite mer kostymer. För då får vi liksom, då kommer vi få mycket bättre, mycket mer godis här. Och det vill vi ha. Nu kanske vi har råd med en ny dräkt. Där kan man köpa bilar tydligen. Eller fordon. Här kan man köpa lite pets och lite, vet du det, påsar. Men jag tänker att vi går in här. Har vi råd med någon ny kostym? Hej hej. Vi har råd med vi har råd med den här. Vi kan prova på den faktiskt. Så då har vi en liten pumpa på oss helt enkelt. Oj, den, jag trodde den skulle vara mycket konstigare, men ja, det är så har det för vara. Kolla, nu har vi en liten pumpa på oss. Och nu tycker jag att vi borde gå lite bus eller godis igen här. Så är det någon här? Bus eller godis? Wow! Och där kanske vi får lite mer godis här. Tackar. Sådär. Vi missade en. Så vi fick 8 godis av det där. Det där är riktigt bra hörni. Jag tänker att vi går lite till de här lite större husen här borta. Bling blong! Är det någon hemma? Bus eller godis? Tack så mycket för godiset. Oj. Mycket. Eller ja. Det var bara 3, men hej då. Ja, sådär ja. Nu ska vi plinga på här igen. Hallå, bus eller godis? Hej, hej. Ska vi få, hur mycket får vi? Okej, vi fick 5 stycken godis här i alla fall. Det är ganska mycket. Wow, hörni, fladdermus. Vi blev busade. Nej hörni, det där var inte bra. Och vi tappade alla våra godisar. Nej, det där var inte alls bra. Vi provar här igen vid det här huset, ska vi se om det funkar bättre nu. Bus eller godis? Hej hej. Glad Halloween. Sådär ja. Ja, tack för mycket godiset. Hej då. Bus eller godis? Oj, du såg deprimerad ut. Har det hänt någonting? Ja. Vi fick mycket godis. Tack så mycket. Ja, ha en bra dag. Hej då. Bus eller godis? Hej hej. Tack så mycket om du ger mig lite godis. Tackar. Wow, och där har vi faktiskt fullt. Så då går vi och säljer det här. Så där har ni, och då borde vi faktiskt ha råd med en ny påse eller ett fordon. Nej, vänta. Fordon tror jag inte att vi har råd med. Men ja. Jag tror jag vill ha ett pet här faktiskt. Det skulle vara roligt att ha en liten pumpa som följer efter mig. Hej, jag skulle vilja köpa ett
En pumpattack. Tacka så mycket. Och då kan vi få den här. Kolla här. Wow, då har vi lite pumpa som vill efter oss. What? Hej hej. Vinka lite så där. Hur mycket godis får vi nu då? Okej, så vi fick 3 godisar. Tack så mycket. Hej då. Kolla här hörni. Boom. Så ser jag. Busselgodis. Tack så mycket. Okej, vi fick 3 godisar. Tack så mycket. Hej då. Hörni, då har vi 120 dollar. Ja, vi kan gå in här och köpa någon dräkt, tänker jag. Så den här kostar liksom... Wow, vi har råd med ganska mycket. Oh, hörni, om vi kör någon runda till så kan vi ha råd med en zombie-dräkt. Och det tänker jag verkligen att vi vill ha. Så jag kör någon runda till så kan vi få den dräkten. Hörrni, vi behöver bara några godisar till. Busselgodis. Ja, tack så mycket för godiset. Och där borde vi ha råd med zombie-dräkten. Så vi säljer det här. Tack så mycket. Boom, ja. Och där har vi 131 kronor. Så att vi går och köper den här zombie-dräkten som vi har längtat efter så sjukt mycket, hörrni. Hejsan, jag skulle vilja köpa en zombie-dräkt, tack. Tack så mycket. Wow, hörrni. Nu ska vi testa den här. Kolla här. Wow, kolla, vi är en zombie nu. What? Okej, okay, ja, vi fortsätter väl helt enkelt här då. Men jag ser också här att man kan göra något quests eller något sånt. Jag vet inte riktigt vad det här är. Men jag såg att det var stor någonting på de här brevlådorna här och sånt. Här liksom. Quest mailbox. Jag vet inte riktigt vad det betyder. Men ja. Det märker vi säkert senare. Men vi fortsätter pringa på. Och där uppe kan vi se också att det är liksom 9 stycken kvar. Sen har vi gjort ett quest tydligen. Så vi fortsätter bara pringa på massa personer här. Så kanske vi kan få upp det där questet. Så ska vi se vad vi får av det. Busselgodis, hej hej. Åh, snålt. Men ja, tack för godiset. 2 godisar bara, hörni. Åh. Jajamensan, tack så mycket för 4 godisar. Hallå, wow, åh nej, vi blev busade, hörni, nej. Okej, hörni, det där var väldigt konstigt, vi blev busade av en zombie, oj, fast vi var en zombie, vänta nu lite. Okej, det var riktigt konstigt, men ja, vi fortsätter helt enkelt. Och skriv gärna ner i kommentarerna vad om ni tycker om Halloween-godis och om ni tycker om något speciellt. Alltså. Själv så tycker jag inte om Halloween-godis så mycket, det är inte direkt min specialitet, men ja. Vi plingar på här. Hallolo. Nu har vi bara 2 dörrar kvar och sen... Wow, nej. Va? Nej! Vi blev en pumpa! Vänta nu lite, va? Busselgodis. Okej, det här var den vanliga i alla fall, hörni. Tack så mycket för all godis, alltså. Så mycket. Sådär, tack så mycket, hej då. Och det är sista dörren nu, hörni. Och så kan vi göra questet. What? Sådär, ja. Wow! Halloween night quest! Och vi fick en badge här nere i hörnet av den. What? Fick vi ingen mer? Wow! Vi fick så mycket pengar! Oj, oj, oj. Okej, nu ska vi göra någonting för de här pengarna. Jag tänker att vi köper inte en ny väska. Eller, vad heter det? Påse. Jag vill att vi köper ett fordon, tänker jag. Jag skulle vilja köpa en... Vi köper den här helt enkelt. Wow, wow, wow. Tack så mycket. Då är det bara att spåna fram den här, antar jag. Wow, kolla hur snabbt det går. What? Oj, oj, oj. Nu kan vi verkligen åka fram i vårvinden. Och vi har faktiskt... Oj, okej. Vi hade inte råd med den, menar jag. Men nu kan vi bara åka fram här. Är det här man gör? Oh, okej. Okej, så nu ska vi hitta svart katt någonstans. Jag för mig att jag såg en här borta. Häxan vill ha tillbaka sina katter helt enkelt. Nej, det var ingen här. What? Jag för mig så sjukt hårt att det var någon här. Hörrni, här är en katt. Oj, oj, oj. Okej, hej. Hej på dig. Oj, oj, oj. Har du smitt in en på kyrkogården eller vad det här är? Ja, det hade det. Wow. What? Vad har hänt här?
Oj, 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 det är massa toalettpapper. Oh, jag kan inte hjälpa dig just nu, jag måste hjälpa den här häxan här. Oh, där är katten! Hej, katten! Och där har vi gjort det! Så nu ska vi gå tillbaka till häxan helt enkelt. Hej, hej, häxan! Här kommer vi med dina katter. Yes, jag har fångat in dem, ja. Men hörni, om ni gillar den här videon och vill se mer av Roblox på min kanal så får ni gärna tumma upp den samt prenumerera och slå på ringklockan. Så ses vi nästa gång. Hejdå! Au!